Du har med Sanity, så jag tar pillerbur... Vänta ett tag. Tog du pillerna? Nej. Du tog pillerna! Jag kastade dem dit! Ditt fucking CP! Nu förstår jag varför du har mer piller med ditt fucking... Du går in själv. Men Emil. Kolla på mig! Skål! Jag ville bara kolla om jag kunde få in rockklassiker. Ja, men ditt jävla... Ber info, det gick inte. Nice. Telefonen. Jag hittade rummet, här är rummet. Jävlar vad det hände grejer här. Thomas Anderson. What is your favorite room? Emil, har du hittat en hotelbord? Nej. Ja, men vad fan? Fuck off! Give us a sign. Låt den här vara! Men du kan ge tillbaks den. Nej! Låt den här vara! Du runt där som en fucking pizza i handen. Nej, jag är sula den över. Låt den vara! Ge tillbaks den! Nej! Du vet att du vill. Nej, jag vill inte. How old are you? Vad hände? Jag tror Emil... Fucking bajs! Are you here? Åh, herre jävla satan! Helvetes! Hej Emil! Hej Emil! Hej hej! Hej! Emil! Fuck! Fuck! Fuck that, det är ingen hand, I'm out. Vad fan är det som fucking händer i det där jävla rummet alltså? 4,3. Holy fuckaroni, den där dörren fucking öppnades mot mig. Dra åt fucking helvete. Rex, gå in och snacka igen. Rex, in med dig. Men vad ska du fråga? Fråga vad han heter typ. Where are you? Where are you? How old are you? Varför ska jag alltid göra det här? Alltså, oh my god. Jag hatar skräck. Du gör det alltså? Inte idag alltså. Alltså just idag var det extra. Jag är så glad att jag har låst dörr nu. Fuck Andreas. Har han hoppat in och skrämt dig någon gång? Han har fucking gömt sig i mitt badrum. Fan vad hemskt. Jag hatar honom. Yeah. Vi satt och spelade liksom och så bara gick vi och tog en cig. Jag skulle gå igen nu där jag kom märk från mitt barn och jag satt med datorn och bara hallå! Han skriket så jävla ordentligt. Alltså jag tycker... Herregud. Jag tycker så jävla synd om dig Rex. Jag tycker också synd om mig. Ja, men... Nej!
No!